Hej alla SRF-are! Hoppas ni har det skönt där hemma nu när solen har börjat lysa och vårvärmen har börjat komma. Passa på och njut i den härliga vårsolen. Jag tänkte berätta för er om ett par möten som jag har haft den här veckan. Dels har vi träffat en statssekreterare på Socialdepartementet. Det är Anna Tenjes statssekreterare. Vi skickade en skrivelse om arbetshjälpmedel bland annat. Och i och med det så fick vi det här mötet. Och vi om, eller pratade om problemet när det finns olika myndigheter som hanterar arbetshjälpmedel. Det här att Arbetsförmedlingen har hand om det första året man blivit anställd och därefter så går det över till Försäkringskassan. De eh, lyssnade på oss och det kändes som att våra synpunkter kommer de att hantera i den översynen som de håller på med. Vi pratade också om eh, när man får en synskada i mitt i arbetslivet och den rehabilitering som behövs då. Och det var ju också något som de inte riktigt hade förstått problemet med men det tror vi faktiskt att de har förstått nu och även det skulle de hantera i den översyn de håller på med. Så det kändes som ett mycket bra möte. Det var jag och Lennart Karlsson från kansliet här i Stockholm och det var Leif Westerlind från förbundsstyrelsen som var med. Och Leif har jobbat på departementet innan, så att det var mycket bra att ha med honom här, för det var hans gamla kollegor vi träffade. Vi har också äntligen fått till ett möte på infrastrukturdepartementet. Där träffade vi en politisk sakkunnig och en tjänsteman och pratade om färdtjänsten. Det är ju det som vi har försökt att få till ett möte med. Och Vi berättade för dem väldigt tydligt om hur vi ser på den utredning som har kommit och vad vi tycker man ska göra med den. Det blev, tror jag, väldigt tydligt för dem att just när det gäller tillståndsfrågorna så är det det som vi tycker man ska hantera snabbt. Och vi var som sagt jättetydliga med att säga lägg inte den frågan i en ny utredning utan vi hoppas på att regeringen ska lägga fram förslag till riksdagen för att besluta om att förtydliga lagen så att det blir lättare för synskadade att få färdtjänst. Det var ett kort möte och de tog till sig vad vi sa. Sen fick vi inte så mycket bekräftelse och det kanske vi inte kunde räkna med från en just politisk sakkunnig. Men det var också tydligt att ministern hade sagt att vi, vi behövde ha det här mötet för de ville höra våra åsikter innan de beslutar. Så det känns ju bra. Men vi hoppas ändå på ett möte med ministern också efter sommaren. Och kanske kan det bli lite lättare när Sverige inte längre är ordförande i EU. Vi hoppas på det. Ha nu en riktigt härlig helg alla. Tack för oss för det denna gången.